Lektion 1. Konsten att återkoppla. Hej Anna, jag skickade in mitt projekt igår. God morgon. Vad tyckte du om det? Jag kände mig ganska bra, men jag är nervös för feedbacken. Hur hanterar du vanligtvis feedback på ditt arbete? Jag försöker se det som en möjlighet att förbättra snarare än kritik. Det hjälper mig att vara positiv. Tycker du att det är lätt att ta emot feedback? Ibland, men jag tar det ofta personligen. Jag måste jobba på att skilja mina känslor från kritiken. Vad hjälper dig att hålla dig objektiv? Jag påminner mig själv om att alla har utrymme för förbättringar. Det är en del av inlärningsprocessen. Har du någonsin fått feedback som verkligen hjälpte dig? Ja, när min chef påpekade att min skrivstil behövde tydlighet. Jag tog det till hjärtat och förbättrade mina färdigheter. Vad sägs om dig? En mentor rådde mig en gång att fokusera på struktur i mina presentationer. Det gjorde en enorm skillnad. Tycker du att specifik feedback är mer användbar än allmänna kommentarer? Absolut. Specifika förslag ger mig tydliga åtgärder att vidta. Vilken typ av feedback tycker du är mest användbar? Jag uppskattar konstruktiv feedback som inkluderar både styrkor och förbättringsområden. Det känns balanserat. Hur brukar du be om feedback? Jag ställer specifika frågor för att vägleda feedbacken, som vilken del var oklar. Det hjälper till att fokusera svaret. Har du en strategi för att ge feedback till andra? Jag börjar alltid med något positivt innan jag ger förslag. Det skapar en mer stödjande miljö. Har du någonsin haft ett svårt samtal om feedback? Ja, det var utmanande att berätta för en vän att deras presentation behövde arbete. Jag var orolig för att skada deras känslor. Hur närmar du dig tuffa samtal? Jag försöker vara ärlig men mild. Det är viktigt att kommunicera tydligt samtidigt som man är empatisk. Tycker du att feedback är avgörande för personlig tillväxt? Definitivt. Det är en viktig del av lärande och förbättring. Lektion 2. Fitnessresor. Hej Anna, jag har utforskat olika träningsrutiner nyligen. Det låter intressant. Vilka typer av övningar har du provat? Jag har experimenterat med yoga, styrketräning och till och med några dansövningar. Samma här. Vad tycker du mest om? Jag älskar verkligen yoga. Det hjälper mig att slappna av och förbättra min flexibilitet. Har du hittat några rutiner som du gillar särskilt? Jag tycker om styrketräning. Det är bemyndigande att se framsteg i min styrka. Vad sägs om dansövningar? De är så roliga. Det känns som en fest när man tränar. Har du provat några specifika dansstilar? Jag provade zumba en gång och det var jättekul. Jag visste inte hur mycket cardio jag fick. Vad är din favoritaspekt av zumba? Den optimistiska musiken. Det håller mig motiverad och energisk. Tränar du vanligtvis ensam eller med vänner? Jag föredrar att träna med vänner. Det gör det roligare. Vad sägs om dig? Samma här. Att ha en träningskompis håller mig ansvarig. Har du ett regelbundet träningsschema?
Jag försöker hålla mig till 3 eller 4 gånger i veckan. Det hjälper till att upprätthålla konsistens. Hur ofta tränar du? Jag siktar på minst 5 gånger i veckan, blandar konditionsträning och styrketräning. Hur håller du dig motiverad under tuffa dagar? Jag påminner mig själv om mina mål och fördelarna med att träna. Vad är din go-to-strategi? Jag gillar att sätta minimål och belöna mig själv när jag uppnår dem. Det lägger till ett roligt element. Har du någonsin mött några utmaningar i din fitnessresa? Ja, jag kämpade med att upprätthålla en rutin under hektiska tider. Hur övervann du utmaningar? Jag lärde mig att vara flexibel och anpassa mina träningspass baserat på mitt schema. Det handlar om att hitta vad som fungerar. Vad är ett råd du skulle ge till någon som börjar sin fitnessresa? Börja smått och hitta aktiviteter du tycker om. Det är lättare att hålla fast vid det på det sättet. Vad skulle du föreslå? Lektion 3. Matlagningsäventyr. Hej Anna! Jag planerar att göra ett nytt recept med ägg, jordnötter och lime. Det låter lätt nog. Behöver vi några speciella ingredienser? Bara de 3, plus lite kryddor. Jag tror att det kommer att skapa en fin smakkombination. Har du någonsin lagat mat med lime? Ja, jag älskar hur det är en kryddig kick till rätter. Vad tycker du mest om att laga mat med färska ingredienser? Färska ingredienser gör stor skillnad i smak. Dessutom är de friskare. Vad är din favorit färska ingrediens att laga mat med? Jag tycker verkligen om att laga mat med örter, särskilt basilika. Det tillför så mycket arom och smak. Har du provat att använda färska örter i dina recept? Absolut. Jag har använt koriander i salsa och det lyser verkligen upp skålen. Finns det några örter du vill experimentera med? Jag skulle vilja prova rosmarin. Jag har hört att det passar bra med rostade grönsaker. Vad är en maträtt du skulle rekommendera för någon som är ny på matlagning? En stekpanna är jättebra. Det är snabbt och du kan anpassa det med alla grönsaker och proteiner. Har du en god tomaträtt? Jag älskar att göra pasta med en enkel tomatsås. Det är enkelt och alltid läckert. Hur bestämmer du vanligtvis vad du ska laga mat? Jag brukar kolla vilka ingredienser jag har och söker sedan efter recept som använder dem. Det är kul att vara kreativ. Vad är din strategi? Jag gillar att planera mina måltider för veckan. Det sparar tid och hjälper mig att äta hälsosammare. Har du någonsin förberett mat? Ja, jag har provat det. Det är praktiskt att ha färdiga måltider, särskilt under hektiska veckor. Vad tycker du om att förbereda i förväg? Jag lagar ofta korn som quinoa eller ris och steker grönsaker. De är lätta att mixa och matcha hela veckan. Har du funderat på att prova nya rätter? Definitivt. Jag har varit nyfiken på thailändsk mat på sistone. Smakerna verkar levande. Vilket kök tycker du mest om? Jag älskar medelhavsmat. De färska ingredienserna och djärva smakerna är fantastiska. Tror du att du kommer att prova att laga thailändska rätter snart? Jag hoppas. Jag skulle gärna utforska att göra curryrätter och vårrullar. Låter som en rolig utmaning.
Vad är en maträtt du vill lära dig att laga? Lektion 4. Utforska karriäralternativ. Hej Anna, jag har funderat på framtida karriäralternativ nyligen. Möjligheterna är oändliga. Det är spännande. Vilka typer av jobb har du övervägt? Jag har funderat på att bli arkitekt, men jag är också fascinerad av mer praktiska jobb som att vara murare. Vad sägs om dig? Jag har funderat på kreativa områden som grafisk design, men jag är också intresserad av att undervisa. Tycker du att kreativa jobb är mer tillfredsställande? De kan vara, men jag tror att uppfyllelse verkligen beror på personlig passion. Vad gör att du dras till undervisningen? Jag älskar att dela kunskap och hjälpa andra att växa. Det är givande att se eleverna lyckas. Har du någonsin tänkt på vad som gör ett jobb tillfredsställande? Ja, jag tycker att det är viktigt att njuta av det du gör och känna att du gör skillnad. Vilka färdigheter tycker du är nödvändiga för undervisningen? Tålamod och kommunikation är nyckeln. Det är också viktigt att vara anpassningsbar till olika inlärningsstilar. Vilka färdigheter tycker du är avgörande för en arkitekt? Kreativitet och uppmärksamhet på detaljer är avgörande. Arkitekter måste visualisera utrymmen effektivt. Tror du att du skulle tycka om att arbeta i ett team eller föredrar du soloarbete? Jag tycker om lagarbete. Att samarbeta med andra kan leda till fantastiska idéer. Hur tycker du om gruppprojekt? Jag gillar dem också, så länge alla bidrar lika. Det kan vara frustrerande när vissa inte drar sin vikt. Har du haft några utmanande gruppupplevelser? Ja, jag arbetade en gång med någon som inte kommunicerade bra. Det gjorde projektet tufft. Hur hanterar du vanligtvis konflikter i gruppinställningar? Jag försöker ta itu med frågor direkt och lugnt. Öppen kommunikation hjälper till att lösa missförstånd. Tror du att praktikplatser är värdefulla för att utforska karriäralternativ? Absolut. De ger praktisk erfarenhet och en smak av arbetsmiljön. Har du funderat på att göra en praktikplats? Ja, jag skulle gärna praktisera i arkitektur för att se om det passar bra för mig. Vad sägs om dig? Jag tittar på praktikplatser inom utbildning. Det skulle ge mig en bättre uppfattning om hur undervisning verkligen är. Vad är en sak du hoppas lära av en praktikplats? Jag skulle vilja förstå det dagliga ansvaret och utmaningarna arkitekter står inför. Det skulle hjälpa mig att fatta ett välgrundat beslut. Lektion 5. Hälsosamma matvanor. Hej Anna! Jag har försökt minska socker och bearbetade livsmedel i min kost. Det är ett fantastiskt mål. Spårar du dina framsteg? Ja, jag började använda en app för att logga mina måltider. Det hjälper mig verkligen att hålla mig ansvarig. Vad sägs om dig? Jag har gjort något liknande, men jag föredrar en matdagbok. Att skriva ner det känns mer personligt. Tycker du att appen är lätt att använda? Det är det. Jag älskar hur det ger mig insikter om min näring. Har du märkt några förändringar sedan du började äta hälsosammare? Definitivt. Jag har mer energi och känner mig mindre trög. Det är fantastiskt hur mat påverkar vårt humör och energinivåer. Vilka förändringar har du märkt?
Jag har också känt mig mer energisk och mindre uppblåst. Det är uppmuntrande. Har du några hälsosamma favoritrecept? Ja, jag älskar att göra quinoa-sallader med massor av grönsaker. Det är uppfriskande och mättande. Vad är ett recept du tycker om? Jag har gjort smoothies med spenat, banan och mandelmjölk. De är läckra och snabba. Har du provat någon ny mat nyligen? Jag provade precis kikärtspasta och det var förvånansvärt bra. Det är ett bra alternativ till vanlig pasta. Har du undersökt några alternativa ingredienser? Jag har börjat använda blomkålning istället för vanligt ris. Det är lägre i kolhydrater och mycket mångsidigt. Tycker du att det är svårt att hålla sig till hälsosam kost? Det kan vara utmanande, särskilt när du är upptagen eller frestad av ohälsosamma mellanmål. Hur hanterar du begär? Jag försöker hålla hälsosamma mellanmål till hands, som nötter eller frukt. De hjälper till att dämpa mina begär. Vilka strategier fungerar för dig? Jag tillåter mig en liten godbit då och då. Det hjälper mig att undvika att känna mig berövad. Har du satt upp några specifika mål för din hälsosamma matresa? Jag strävar efter att laga mat hemma oftare och prova nya recept varje vecka. Det håller saker spännande. Vad är ett mål du har? Jag vill införliva mer växtbaserade måltider i min kost. Jag tror att det kommer att vara till nytta för min hälsa. Hur planerar du att fira dina framsteg? Jag kan unna mig en god måltid på en hälsosam restaurang. Det är ett bra sätt att belöna mig själv. Vad sägs om dig? Lektion 6. Förberedelser för intervjuer. Hej Anna! Jag har brainstormat och repeterat inför min kommande jobbintervju. Det är jättebra. Vilken typ av frågor förbereder du dig för? Jag fokuserar på vanliga frågor, men jag vet att de kan ställa oväntade också. Hur förbereder du dig för dessa? Jag försöker tänka kreativt. Ibland frågar de om dina styrkor och svagheter på överraskande sätt. Har du en strategi för att hantera knepiga frågor? Jag övar på att hålla mig lugn och ta en stund att tänka innan jag svarar. Det hjälper mig att formulera mina tankar bättre. Vad sägs om dig? Jag gillar att använda STAR-metoden för beteendefrågor. Det står för situation, task, action och result. Har du hört talas om det? Ja, det är ett solidt tillvägagångssätt. Det hjälper till att strukturera dina svar tydligt. Vad är ett exempel på en fråga du skulle använda den till? En fråga som: berätta om en gång du övervann en utmaning. Det är perfekt för att visa upp problemlösningsförmåga. Har du mött några utmaningar i dina tidigare jobb? Jag var en gång tvungen att hålla en stram deadline när jag ledde team. Det lärde mig mycket om prioritering. Vad är en utmaning du har övervunnit? Jag var tvungen att samordna ett stort evenemang med begränsade resurser. Jag lärde mig att vara resursstark och tänka på mina fötter. Tycker du att kulturell passform är viktig i en intervju? Absolut. Det är viktigt att hitta en arbetsplats där du känner dig bekväm och anpassa till värderingarna. Hur bedömer du om ett företag passar bra? Jag undersöker deras kultur online och frågar om det under intervjun. Det ger mig en tydligare bild. Vilken typ av företagskultur föredrar du?
Jag gillar en samarbetsvillig och innovativ miljö där idéer delas öppet. Det främjar kreativitet. Vad är din ideala arbetsatmosfär? Jag föredrar en stödjande och inkluderande kultur. Det gör lagarbete roligare och mer produktivt. Har du övat några specifika färdigheter för din intervju? Ja, jag har arbetat med min kommunikationsförmåga och kroppsspråk. De är viktiga för att göra ett gott intryck. Vad tycker du är avgörande för framgång i intervjuer? Förtroende är nyckeln. Det visar intervjuaren att du tror på dina förmågor. Hur ökar du ditt självförtroende inför en intervju? Jag påminner mig själv om mina prestationer och visualiserar framgång. Det hjälper mig att känna mig förberedd och redo att lysa. Lektion 7. Upptäck historia. Hej Anna, jag läste just om en fascinerande historisk figur som heter Castillo, som föddes i en liten stad i Frankrike under år 1822. Det låter spännande. Vad fick Castillo att sticka ut i historien? Han var en inflytelserik konstnär och tänkare. Hans arbete hade en betydande inverkan på den tidens konströrelse. Har du hört talas om honom förut? Nej, det har jag inte. Vilken typ av konst skapade han? Han fokuserade på impressionism och fångade ljus och färg på unika sätt. Tycker du om impressionistisk konst? Ja, jag älskar de livfulla färgerna och känslorna de väcker. Har du någon favorit impressionistisk konstnär? Monet är definitivt en av mina favoriter. Hans Necro-serie är hisnande. Vad sägs om dig? Jag beundrar Degas för hans balettmålningar. De fångar rörelse vackert. Hur tror du att Castillos bakgrund påverkade hans arbete? Att växa upp i en liten stad gav honom sannolikt ett unikt perspektiv på liv och natur. Tror du att konstnärer formas av sin miljö? Absolut. En konstnärs omgivning kan inspirera deras teman och stilar. Har du besökt ett konstmuseum någon gång? Jag besökte Louvren i Paris. Det var fantastiskt att se så många ikoniska bitar personligen. Vad sägs om dig? Jag gick till Museum of Modern Art i New York. Mångfalden av samtida konst var fascinerande. Vilket stycke lämnade ett starkt intryck på dig? Att se Mona Lisa på nära håll var oförglömligt. Detaljen i hennes uttryck är fascinerande. Har du en favoritbit från dina besök? Jag älskade en stor väggmålning av en gatukonstnär. Färgerna och de sociala meddelandena var kraftfulla. Hur tror du att konst kan påverka samhället? Konst kan inspirera till förändring och provocera tankar. Det speglar ofta sociala frågor och uppmuntrar till dialog. Vilken roll tror du att konsten spelar i ditt liv? Det är en källa till inspiration och avkoppling för mig. Jag vänder mig ofta till konst när jag behöver varva ner. Skapar du konst själv? Jag pysslar med att skissa, men jag är mer av en beundrare. Det är ett bra sätt att uttrycka känslor. Vad sägs om dig? Lektion 8. Helgplaner. Hej Anna, jag ser verkligen fram emot vår konstverkstad i helgen. Jag instämde. Det kommer att bli en rolig upplevelse.
Vad är du mest upphetsad över? Jag kan inte vänta med att testa nya tekniker. Jag hörde att det kommer att finnas några bra instruktörer. Vad sägs om dig? Jag är glad att träffa andra artister och dela idéer. Det är alltid inspirerande att få kontakt med kreativa människor. Har du någonsin deltagit i en liknande workshop? Ja, jag gick till en förra året med fokus på akvarellmålning. Det var en ögonöppnande upplevelse. Vilken typ av konst skapar du vanligtvis? Jag arbetar främst med akryl, men jag är angelägen om att experimentera med olika medier på verkstaden. Har du något favoritmedium? Jag tycker om kolteckning. Kontrasten det skapar är så slående. Planerar du att ta med några specifika förnödenheter? Jag tar med mig mina akrylfärger och några penslar. Jag vill göra det mesta av möjligheten. Vad sägs om dig? Jag tar med min skissbok och lite kol. Jag vill fånga processen. Tror du att du kommer att prova något helt nytt på workshopen? Definitivt. Jag hoppas att utforska mixed media. Det kan öppna nya kreativa vägar för mig. Har du satt upp några mål för din konst i år? Jag vill fokusera på att förbättra mina kompositionskunskaper. Det är ett område jag vill utveckla vidare. Vad är ditt mål? Jag skulle vilja skapa en serie målningar som berättar en historia. Det är ett utmanande men spännande projekt. Hur håller du dig motiverad att skapa konst? Jag följer andra artister på sociala medier för inspiration. Det hjälper mig att se olika perspektiv och stilar. Vad gör du för motivation? Jag besöker ofta gallerier eller natur. Att vara omgiven av skönhet återupplivar min kreativitet. Planerar du att bjuda in någon annan till workshopen? Jag bjöd in ett par vänner som också är intresserade av konst. Det ska bli trevligt att dela upplevelsen med dem. Tar du med någon? Ja, jag tar med min vän som är ny på att måla. Jag tror att hon kommer att älska det. Vad hoppas du lära dig av workshopen? Jag hoppas få nya tekniker och kanske lite konstruktiv feedback på mitt arbete. Vad sägs om dig? Lektion 9. Utforska övertygelser. Hej Anna! Jag har reflekterat över övertygelser och värderingar nyligen. Det är fascinerande hur de formar våra liv. Det är det verkligen. Vissa människor urskiljer gudomliga attribut i sin tro. Vad tycker du om det? Jag tror att det kan ge tröst och vägledning. Det är dock intressant att se hur olika tolkningar uppstår. Har du stött på några övertygelser som förvånade dig? Ja, jag har träffat människor som finner mening i naturen snarare än traditionella religiösa metoder. Det är uppfriskande. Hur tror du att personliga erfarenheter påverkar övertygelser? De spelar en enorm roll. Livserfarenheter kan utmana eller förstärka det vi tror. Har du haft några erfarenheter som förändrat ditt perspektiv? Absolut. Att resa lärde mig att uppskatta olika kulturer och övertygelser. Det öppnade mitt sinne. Vad sägs om dig? Jag hade en liknande erfarenhet av volontärarbete utomlands. Det fick mig att inse hur sammankopplade vi alla är.
Tycker du att empati är viktigt för att förstå olika övertygelser? Definitivt. Empati hjälper oss att se världen genom andras ögon. Det främjar respekt och förståelse. Hur övar du empati i ditt dagliga liv? Jag försöker lyssna aktivt när människor delar sina åsikter. Det hjälper mig att få inblick i deras erfarenheter. Vad är din inställning? Jag ställer öppna frågor för att uppmuntra djupare samtal. Det leder ofta till meningsfulla diskussioner. Tycker du att det är viktigt att utmana övertygelser ibland? Ja, ifrågasättande av övertygelser kan leda till tillväxt och djupare förståelse. Det är viktigt att förbli öppensinnad. Har du någonsin ändrat dig om något viktigt? Jag brukade ha en stel syn på vissa sociala frågor, men diskussioner med vänner hjälpte mig att se olika sidor. Det var upplysande. Vad är en tro du håller starkt? Jag tror starkt på kraften i vänlighet. Små handlingar kan ha stor inverkan. Vad sägs om dig? Jag tror på livslångt lärande. Det finns alltid något nytt att upptäcka, och det håller livet spännande. Hur tror du att övertygelser kan forma samhällen? De skapar en känsla av tillhörighet och delade värderingar, men de kan också leda till splittring om de missförstås. Hur kan vi överbrygga dessa luckor? Genom att främja dialog och förståelse. Det är viktigt att skapa utrymmen där människor känner sig trygga att uttrycka sin tro. Vad är en sak du vill lära dig mer om när det gäller övertygelser? Jag skulle gärna utforska skärningspunkten mellan vetenskap och andlighet. Det är ett fascinerande område med så många frågor. Lektion 10. Kulinariska favoriter. Hej Anna! Jag gillar mexikansk mat mest. Jag älskar det också. De djärva smakerna är fantastiska. Vilken är din favoriträtt? Tacos är definitivt högst upp på min lista. Jag älskar hur mångsidiga de är. Vad sägs om dig? Jag kan inte motstå enchiladas. Kombinationen av ost och sås är bara perfekt. Har du någonsin provat att göra dem hemma? Jag har. Det var lite utmanande, men vet det. Hemlagad sås gör en enorm skillnad. Lagar du mexikansk mat ofta? Jag försöker. Jag tycker om att experimentera med olika recept. Har du upptäckt några nya rätter nyligen? Ja, jag försökte nyligen göra chili rellenos. Fylld paprika är utsökt. Har du någonsin provat dem? Jag har. De är så smakrika. Vad tycker du är nyckeln till att göra dem fantastiska? Jag tycker att det är viktigt att använda färska ingredienser. Det förbättrar verkligen smakerna. Har du en hemlig ingrediens du gillar att lägga till? Jag älskar att lägga till en klick lime. Det lyser upp skålen. Hur brukar du krydda dina måltider? Jag tycker om att använda olika typer av chili. De lägger till en fin kick. Föredrar du kryddig mat? Ja, men jag tycker också om att balansera smaker. Lite värme med lite sötma kan vara perfekt. Vad är det kryddigaste du någonsin har ätit? Jag provade en gång en spökpepparsås. Det var intensivt. Vad sägs om dig?
Jag hade en kryddig curry som fick mig att svettas. Men det var så bra. Tror du att du kan hantera en kryddigare maträtt? Jag skulle vilja tro det. Det handlar om att hitta rätt balans. Vad är din go-to-drink att para ihop med kryddig mat? Jag brukar gå för en uppfriskande agua fresca. Det är det perfekta sättet att svalna. Vad föredrar du? Jag älskar en bra horchata. Krämigheten kompletterar kryddan väl. Äter du någonsin ute för mexikansk mat? Jag älskar att utforska nya restauranger. Det är ett bra sätt att upptäcka olika regionala rätter. Har du hittat några dolda pärlor? Det finns en liten tacobutik i mitt grannskap som gör fantastiska gata taco. Det är min favoritplats. Vilken är din favoritrestaurang? Jag hittade en plats som serverar äkta mullsås. Det är rikt och läckert. Vad tror du får en restaurang att sticka ut? Kvalitetsingredienser och en varm atmosfär är nyckeln. Det gör middagsupplevelsen speciell. Lektion 11. Dela berättelser. Hej Anna, jag har jobbat på en novell nyligen. Jag delar gärna det med dig. Det låter spännande. Vad handlar det om? Det är ett mysterium som involverar en dold skatt. Jag älskar att skapa spänning. Vad sägs om dig? Skriver du också? Det gör jag. Jag tycker om att skriva poesi. Det gör att jag kan uttrycka mina känslor på ett unikt sätt. Vad inspirerar dina berättelser? Jag hämtar inspiration från vardagen och intressanta människor jag träffar. Hur hittar du inspiration till dina dikter? Naturen inspirerar mig ofta. En vacker solnedgång eller ett lugnt ögonblick kan utlösa en dikt. Har du någonsin skrivit poesi? Jag har försökt, men jag tycker att det är utmanande. Jag beundrar hur du fångar känslor på bara några rader. Vilken är din favoritdikt som du har skrivit? Jag skrev en om de växlande årstiderna. Det återspeglar skönheten i omvandlingen. Har du en favoritberättelse du har skrivit? Ja, det finns en om en gammal man som upptäcker en förlorad dagbok. Det handlar om minnen och ånger. Vilka teman gillar du att utforska i din poesi? Jag skriver ofta om kärlek och identitet. De är universella upplevelser som resonerar med många. Tror du att berättande kan hjälpa oss att förstå oss själva bättre? Absolut. Skrivande gör att vi kan reflektera över våra tankar och erfarenheter. Det kan vara väldigt terapeutiskt. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.